lyssna vad de skriver i vår tidning. De skriver om vår nya fina pappersmaskin. Det verkar som att ryktet har fått spridning. En framgångssaga som är hämtad ifrån fantasin. En framgångssaga som är hämtad ifrån fantasin. Det fanns en någon anledning att vara den. Hur han ställer vi folk här varje dag. Och ingen av oss han ställer är för vi sen. På det största utav byggens företag. Pappers kvalitet.